ett lag utan sina supportrar. Nu ska ni få träffa tre herrar som verkligen gjorde allt för att lyfta fram sitt lag till en fantastisk bedrift. De skrev kampsången som blev ett av de bästa soundtracken till ett av de största idrottsögonblicken genom tiderna för våran del. Och jag pratar såklart om bronset VM-fotboll 1994. Mina damer och herrar, Glenmark, Eriksson, Strömstedt, GES! Ja, vi har fått den stora äran att dela ut priset till årets lag. Men vi tänkte att eftersom vi kanske inte är världspress på att snacka så ska vi i alla fall försöka göra någonting annat som vi är någorlunda bra på, förhoppningsvis. Och det finns ingen som kan slå mig på fingret.
Och de nominerade är... Emil Andersson, Olinus Karlsson, bordtennis, parasport. Hade en tuff, sjukdomsdrabbad väg till Rio, men väl där så spelade de lysande och lyckades bland annat besegra supernationen Kina. Och där är det klart, de vinner dubbeln. De lämnade Paralympics med ett strålande silver. Vi får stå här med en medalj, det är fantastiskt. Damlandslaget, fotboll. Har kvalificerat sig till EM, men det var såklart OS som var det stora. Efter gruppspelet lyfte i stort sett allt, vilket resulterade i ett OS-silver. Jag tycker att vi alla ska känna att vi vinner ett silver. Mixlandslaget, truppgymnastik, presterade 60,0 i kvalet och 59,816 i finalen, vilket med god marginal innebar nytt världsrekord i poäng. Vilken fin final de gör, det svenska mixlaget. Och när ett lag gör så i ett EM, då är det guld värt. Jag tror det där är guldlaget framför oss just nu. Team Anna Östling, segling, matchracing, har i år tagit en överlägsen totalseger i Women's International Match Racing Series, där de är ensamma i världen om att ha vunnit 3 tävlingar samma år. VM-guld vann de också. Ja, och vinnaren är... Damlandslaget i fotboll! De gjorde det som ingen hade vågat hoppas på. De besegrade först regerande mästarna USA i kvartsfinal och sen hemmanationen Brasilien i semifinal och tog sig ända till OS-final. Otroligt glada och stolta över det här priset. Det är väldigt stort för oss att stå här på scen på idrottsgalan. Och ni ser att vi bara är 3 som är representerade här idag. Men det vi var i OS i Rio, det var ett lag. Så att vi delar det här med alla tjejerna, ledare, förbundet. Vi har ett förbund bakom oss. Det är mycket, många som man vill tacka. Det var en fantastisk sommar och vi njöt verkligen, och det kanske ni såg. Sen så vill vi tacka alla som sitter hemma och hejar på oss, för att det är otroligt viktigt. Och utan er ser vi ingenting. Och sen slutligen så gillar vi att vara på gala. Så att vi tänkte komma tillbaka nästa år. Vi har ett EM som hägrar, så vi kör stenhårt. Och så hoppas vi på att vi syns nästa år. Tack så mycket!